Ja, nu ska vi till Järvsö, hemorten, Lill-Babs hemort. Ja, men precis. Mm. Den som, jag tror faktiskt att om någon så var det väl Lill-Babs som verkligen satte Järvsö på kartan, det får man måste man ju ändå säga, eller hur? Det var en plats i hennes hjärta, och på plats har vi Magnus Wennerberg som är vår reporter. Man undrar ju, Magnus, ni kom dit igår. Hur är stämningen på plats? Det är sorg. Flaggorna vajar på halvstång och... Det är minnesplatser här dit folk kommer för att lägga ner blommor, och kyrkan höll öppet hela kvällen igår och folk strömmade dit från hela trakten då för att minnas henne och skriva i kondoliansboken. Så det vilar en sorg över Järvsö, men samtidigt finns det också något positivt. Man minns ju ändå Barbros glädje, och det är något man också tar med sig. Det säger folk även när man pratar med dem och frågar, att man sörjer, men det finns också något ljust i henne som man tar med sig. Jag har med mig här Olle Fack från Destination Järvsö. Turistföretaget, kan du berätta hur du reagerade när du fick veta att Barbro har gått bort? Ja, vi förstod ju att hon var dålig. Ja, men det kom ju alltid som... Allt sånt där kom ju som en överraskning. Och det var ju... Det var jobbigt. Ett jobbigt besked att ta. Vi samlades i en ring och grät många. Vad har hon betytt för Järvsö, skulle du säga? Ja, oerhört mycket. Hon, dels som person, är ju, hon var stolt över Järvsö. Hon visade vägen, alltså att man kan vara stolt över en ort. Så hon var en jättefantastisk person. Den här platsen vi står på, den har ni ju gett namnet nu, Lill-Babs torg. Hur känns det att ni ändå har beslutat att namnge torg efter henne? Ja, det var alltså inför hennes 80-årsdag så träffas vi i styrelsen och funderar på vad ska vi ge henne den här gången. Och då kom idén upp att döpa om den här platsen på stationsplan till just Lill-Babs torg. Och så var det ju en process i det, och att prata med kommunalrådet här i Ljusas kommun om det. Och han sa, har du frågat henne? Och det hade jag inte, men ringde jag och frågade henne. Och då så... Så här, Barbro, skulle du kunna tänka det? Och då sa hon, ska ni döpa ett torg efter mig? Ja, det vill jag jättegärna. Och jag blir jätteglad, sa hon. Och sen när det fattas det ju beslut så där, i vanlig ordning i kommunstyrelse. Och nu heter den här platsen. Men tanken var ju att lämna över det som en gåva på hennes 80-årsdag. Så allt är beslutat och klart. Men platsen ska ju ställas i ordning också nu. Bara till sist, hur, förutom torget, hur kommer Järvsö minnas Barbro framöver? Ja, alltså, det finns ju ett före och efter liksom Barbro på något sätt, men hon kommer ju alltid vara en del av Järvsö. Hon finns ju i hjärtan, hennes museum finns ju här, Bergcykelparken, Europas bästa, är ju namngett efter henne och hennes... döttrar och hennes låtar är ju olika leder i parken, så hon kommer ju alltid finnas här, och den här platsen kommer också vara förknippad med henne, Lill-Babs torg. Ja, minnet av Barbro Svensson lever vidare länge. Tillbaka till Stockholm nu, och er till då, Jesper. Tack för det, ja. Jag blir lite rörd själv där, ja, eller hur? Riktigt fint. Lasse Berghagen kommer till oss i Nyhetsmorgon lite senare i programmet.